Bezirk für nie Wohnungen. Da muss ich aber noch ein Mart Millionen Programm süß. Was tust du? Mhm. Aber du bist das sechste Tor. Nu lyssnar jag här. Nice, stopp. H8848, tomslingan, förbom, trots och stopp. Se, det går rätt. Står inte. Typiskt. Lilla färg. Va? Gult. Så himla skönt. Kojan måste ju vara förnyad senare. Säker vid moderniseringen. Ska jag? Nej. Kan lyssna på det härliga ljudet i alla fall. Easy break. Bottenriven kanske? Nej.